er och välkomna tillbaka till min lilla kanal här på YouTubes Survival Stories igen. Härlig tugg. Jag hade en liten olycka. Ni ser här nere har jag bara en level. Råkade dö i Nether. Skulle hämta mer lava. Skulle flytta på min lavapump. Och då bara råkade jag ramla ner. Och så kom jag typ under min byggnad. Så bara, panik! Och så sprutade jag upp mig med den här Rod of the Sky. Så bara, panik! Men det var precis så att jag hann till kanten på, vid lavasjön tills jag dog då. Så jag kunde gå och hämta mina grejer igen. Det enda jag förlorade som en gast sköt, det var den här ringen. Det var så jäkla synd! Fan! Men den ringen, den skapade mana åt mig. Den var grön. Och jag tror inte att den ska göra särskilt mycket. På tal om ringen så ska jag upp och ladda på min ring, tror jag. För att jag kände inte att den gjorde någon större skillnad faktiskt, om man ska vara helt ärlig. Så där, fan mycket manor har blivit. Så den här pumpen är så bra, den pumpar in mycket snabbare. Eller pumpar ut manan snabbare. Ska se hur det har gått här då. Här måste jag fylla på med hamburgare. Så den var långsamt igår nu när jag inte kan använda min, den här. När den inte får någon magi i sig, i sashen. Även fast jag har den här dräkten som den pumpar på ganska bra liksom. Undrar hur mycket speed jag har, speed 3. Och det är högsta speeden. Är du klar start? Kan få mig ring nu. Är du full? Ja, det var det. Ja, men relativt full. Det här får duga. Slurp! Så. Nu springer jag snabbt igen. Så, då ska jag hämta lite av de här. Vi ska titta vidare på mitt hus idag. Jag håller på med liten design på hur jag ska få ut elen på ett snyggt sätt. På min lilla by. För jag vill ju ha såna här lyxstolpar. Jag vill ha, nu har jag inte dem på mig. Men det finns lyxstolpar som man kan sätta. Där man kan liksom få trådarna emellan. Och det kommer se så coolt ut. Det är det jag vill ha liksom. Det ska gå ut el. Kanske jag satte, för jag gjorde fel. Jag fick elen ut från huset. Jag vet inte hur det brukar se ut riktigt. Vi får se hur det kan tänkas bli. Kan vi fan tanka på den där när jag ändå kör här. Och medan den hörde på, då kan jag faktiskt hämta hamburgare. Det hinner jag. 1, 2, 3, 4, 5. Måste jag ta och dra på min hamburgareproduktion där snart igen. Hade den soja? Jag hade lite soja, men då kan vi sätta in några sådana där igen. Så, ska jag på den hamburgers. Jag tror jag nöjer mig med hamburgers, för jag tror inte jag har någon ostproduktion på gång. Vart har jag osten? Är det den här? Digomatic. Här är osten. Nej, den behöver soja. Och det ligger faktiskt soja där i, så om jag bara plockar bort lite sånt här. Så borde det komma soja där, ja. Så. Jag höll in kontroll och shift och tryckte på Q när jag höll musen över. Då hände det där. Så nu har det kommit in ost i den här. Ja, men det kan jag ta. Titta, 1, 2, 3, 4, 5. Så kan jag faktiskt fylla på den här också. Så. Då ska vi upp till Botania-stället igen. Då brukar jag göra så här att jag går ut i vårt hus och sen tar jag tornet. Så tar jag min lilla pickaxe där. Så! Det här är liksom daglig rutin för mig för att kunna fylla på grejerna. Det är mycket som är manuellt. Som jag måste göra liksom varje dag. Men det är lite kul. Det är som att ha typ en gård på Heide eller någonting. Man går in och så bara håller man på och fyller på sin mana och matar djuren, pussar kossorna och så. Jo, vart var vi på väg nu då? Vi ska till min lilla by. För nu har jag väl allting jag behöver här då. Så där, vi ska ta bort de här bara. Och nu ska man fylla på med HV-ström istället för MV. Alltså high voltage istället för low voltage. Ut. För jag tror att när man drar de här sladdarna så förlorar man lite el hela tiden när man drar dem. Så om vi tar HV-connector, aluminium. Det är den där va? Hur kan jag göra aluminium? Kan jag ens göra aluminium på något sätt? Aluminium grits. Nej. Aluminium. Det finns väl olika? Eller kanske bara finns en aluminium? Ja, det gör det nog. Men hur får jag aluminium annars då? För det är bauxit. Är det där man får aluminium av? I redstone furnace. Aluminium grit. För jag brukar slänga min bauxit. För jag tänker, det vill jag ju liksom inte ha. För det är för mig att man fick massa skit av det bara. Vi kan kolla i törten. Här har du, nej, cinnabar. Det är sådana här jag inte vill ha. Här är bauxit. Nice. Just det, det blir bauxit här. Har jag någon bauxit här ute? Vi bara håller den här och tittar på kisterna. Ut! Jag för mig att jag hade en årskista här förut.
Den här låg en massa skit bara. Det här hade en hammare. Det är bra. Nice. Jaha. Då gör vi så att då får jag titta i törten medan jag lägger in det här. Nu får ni vara med om lite annat än bara själva byggandet. Men det är liksom så här. Jo förresten, här. Titta. Två huvuden har jag nu. Från min lilla spawner. Oh, nice. Kan vi pulverisera den? Jo, det kan vi nog. Vad blir det då för pulver? Titta när det kommer in här. Det blir aluminium grit. Nice. Får vi dubblett av den. Det är bra. Splutt. Jo, vad var det vi skulle göra? HV. Connector. HV wire relay. Jag har ingen aning vad det är. Vi ska ha en HV wire connector i alla fall. Då är det hardened clay som vi har där. Jag hittade några ställen för mig där man kunde göra sånt där. Ska vi se, man får ju 4, men då gör jag 8 sådana. Okej, jag mer istället. Nu får jag ju ändå lite mer. Vi tar en till. Så, nu har jag. Och sen behöver vi HV wire coil. Och där är ännu mer aluminium och steel. Då kan jag göra lite av den här. Steel. Electrical steel. Aluminium. Vad fan är steel? Bedrockium. Electrical steel. För den Ingvar. Här är stil. Tar vi 2, 4 tar vi. Och så behöver jag pinnar. Så pinnarna i mitten, aluminium på sidan och så den där. Då får jag HV wire coil. Nice, då har vi det. Så. Då vill jag fan kika i törten om jag har. Jag ska även kolla i min Ender Quarry om jag har något sånt där. Så långt bort. Jag har flyttat den till vänster sida nu istället. Så nu ska vi ge ett stort hål där istället. Wee! Det ska vara typ. Jag har sprungit förbi den. Det har jag nog. Okej. Okay. Den är ju precis vid den där grejen jag kom på. Här. Jag såg inte det. Den sprang förbi. Nu är det så där hacken. Så att jag har lagt in för lite ramminne i det här. Den kräver lite mer. Jag har 2 gigram i den här. Nu ska vi se. Nu har den blev avklarad här. Ja. Det låg det diamanter. Trevligt. Det låg diamanter i törten också. Nej. Bauxit sa vi. Bauxit hade vi inte ett skit där, nej. Ah, ja, då fick vi lite bauxit i alla fall. Om vi nu ska tillbaka kan jag faktiskt ta med lite skit här. Har ni sett? Jag antar att ni har sett det här att jag kan crafta sånt här i fickan. Om ni inte har gjort det så har ni sett det nu. Det har jag nog visat när jag visade upp min Ender Quarry. Så med hjälp av den här Manufacturer Halo så kan jag crafta komprimerad kobbel. Asmidigt. Men det behöver jag inte göra nu. Jag ska lämna den i fred. Och sen drar vi hem. Vi lämnar den där så länge. Tänker inte ta den just nu. Här ska vi trycka in. Då har vi triple och compressed. Här compressed ska vara i den. Och spottar den ut där. Och sen har vi double compressed. Då spottar den ut där. Så kommer det upp här. Där kommer den. Och sen här ska vi ha triple compressed. Och då kommer det ut där. Plupp. Så får vi en sån. En quadruple. Så mamma mia pizzeria. Nu har den också komprimerat all kobber. Eller sånt där jag hade. Jo! Jag skulle ju ha sånt här. Där låg de också, det är bra. Tar vi med oss dem. Till mitt tak, till huset. Jag håller på att sätta in clay i det. Och här ska vi bak då. Sätter in clay där. Hur går det med den här då? Okej, nu åker den neråt. Ah, skitsamma, den får stå och köra där. Barrels. Och sen var det lite pulverisit här också. Så. Nu kan vi gå till huset. Och så ska jag lägga diamanten först i kistan. Så. Phew. Huset är här uppe, just det. Här har vi det. Bin. Ska se om jag behöver äta någonting. Nej, jag klarar mig. Här höll jag på och dra upp en kabel. Tänkte jag dra den här och sen ut till stolpar här. Så i kistan här borta. Så hade jag inte alls lagt sånt. Utan det hade jag här i. Där. Och då undrar jag hur man ska göra här. Om man ska ha en stolpe. Vilket håll sätts som åt? Det är skitsamma det.
kan man ta den här då. Undrar om den räcker dit. Vi ska ta HV Wire istället. Från början till slut. Så. Oj. Så måste jag in här och hämta den där. Så. Och så tar vi HV. High voltage till den. Och då kör vi HV coil. Så. Och sen ska vi ha HV connector där uppe fast på. Ja, vi kör ut den dit. Det blir skitbra. Det kan regna in här, men vad fan, jag kan nog göra en liten gång där. HV wire. Så där. Nej. Jag tror jag tog HV wire. Där. HV wire coil. Till den. Nej. You cannot attach this wire here. Kan jag inte? Det gick ju nyss. Nej, det gjorde inte. You cannot attach a wire to the same point. Men vad är det här? Nu gör vi så här då. Så. Plupp. Linking. Till den. You cannot attach this wire here. Okej, är det för att den här redan har en. En grej kanske. Men om jag. Kör ut det där då. Nu gick det. Okej, då får det se ut sådär då helt enkelt. Så, och då kan inte jag dra en kabel härifrån heller då. You cannot attach this wire here. Nej. Måste jag ha någon grej emellan då här? Om jag sätter en sån där. Blir som lite stolpe. Jo, det finns ju såna där, kom på. Då ska vi se. Det finns förgreningar. Och jag har några sådana här nere. Wooden post extension. Jag har ingen koll på ifall det hjälper. Jag tar med lite sånt här ifall jag skulle behöva göra mer sådana den borta. Ja, nu kör vi. Nu springer vi dit igen. Jag ser om vi behöver äta någonting. Nej, okej. Ät inte då. hur ser de här ut? För om man sätter den på den här. Då går den bara upp så vad jag vet precis. Men om man då sätter. Det här ser ju knas ut. För den här kan man inte sätta vart som helst. Den måste sitta på en sån så att den blir längre. Ja just det. För den har ju tre grejer som sticker ut här. Jag tycker det borde bli så då. Men om jag hade en till sån. Hur gör man en sån? Det är bara treated wood fence, ja. Ja. Habe, wood fencen. Vi gör pinnar av hela skiten. Så gör vi staket. Och så gör vi några sådana till. Så, om jag sätter den där uppe. Kan jag sätta den på sidan då också? Nej. Okej, det funkar inte så riktigt. För jag skulle vilja ha som det ser ut här så det kan gå ut tre trådar. Från varje. Kan man ha den på en sån här då? Nej, såklart inte. Så då helt enkelt måste jag ha någonting emellan där. Vad finns det? Immersive engineering. Vi har industrial squeezer, fermenter. Lightning rod base. En sån skulle man ju ha. Där det är Oscar och så. Du vet att man kan samla el. Genom Oscar, så en sån ska jag sätta upp. Redstone breaker. HV transformer. En sån kanske skulle vara. Eller den här. High voltage wire coil. HV transformer. Jag för mig att den här förvandlar HV till MV. Alltså medium voltage. Breaker switch. Så jävla coolt. Alltså en stor jävla spak. Det är som en spak fast den är stor. Skitcoolt. Powered lantern. Floodlight. Fluid pipe. Fluid pump. Transformer. Om vi tar en transformer bara då. MV och LV. Nej, men då är det att jag transformerar. Jag skulle ta och pausilera lite här.
så ska jag fundera på hur det här kan göras genom att jag typ kollar på Google och YouTube och så. Så återkommer jag alldeles strax. All right, det jag tror att jag måste göra, nämligen, att ha en sån här HV-transformer. Alltså jag vet inte om jag måste ha en HV-transformer eller en vanlig transformer. Det kanske funkar med en vanlig. Men det här är LV och MV i den. Och i den här är det faktiskt HV och MV. Så om jag vill ha den högsta så måste jag nog ha den här HV-transformern. Och den ska man kunna sätta uppe på en sån här stolpe och kunna koppla den mellan. Men jag måste göra en ny sån där. Och då kan jag till och med visa hur man gör. Jag måste ha en HV Voltage Wire Coil. Så jag ska göra sån där. HV Wire Coil. Som jag gör med, ja, som jag gjorde nyss då. Pinnar behöver jag då. Har vi pins här? Titta där. Har vi pins? Nu ska jag bara akta mig lite. Jag missar precis. Jag vet inte stå här ifall det kommer creepers. Så, då ska vi ha aluminium. Och vi ska ha sån där. Och vi ska ha pinne. Då får vi 8 stycken såna. Och sen var det den. Och sen var det inte där. Utan det var järn. Okej. Så. High voltage. Nu däremot. Nu ska vi ha HV och MV. Hänger ni med? Medium volt och hög volt. Så där. Så om jag sätter den, ska vi se på den där, vilket ser, ja, alltså det ser så jävla skumt ut. Det är inte alls som jag hade tänkt vad man skulle kunna göra. Men det här gör ju att jag kan koppla el. Förhoppningsvis. Måste ha tråden också. Där. HV wire. Så jag kopplar den från taket där. Aha. Nu. Okej. Okay. Där. Linking. Till. Dit. Kom igen och linka då. Där. Nice. Och sen kan jag dra ut. Fast bara åt ett håll. Men det gör ingenting. För nu kan jag dra ut elen hit till typ nästa hus. Eventuellt över gatan också. Jag, alltså det här är första gången jag håller på med det här. Så att om det blir jätteknasigt design, då, alltså det är ju mitt fel. För jag är inte särskilt bra på det här. Då man kan använda den där ningen. Nej, det här blev ju helt fel. Inte roligt att det blev fel. Men det här projektet tycker jag är ganska roligt. För man ser redan på direkten att det här kan bli någonting coolt om man drar sladdar över allting. Och det kan vara liksom flera olika hus som gör olika saker. Nu ska vi se. Nej, det blev fel igen. Nej, då går det inte att använda den. Då får jag sätta ut manuellt sen när jag har tid. Men jag tror att det här taket blir ganska bra ändå. Att det kommer se ganska schysst ut i slutändan. Men det krävs väldigt mycket bricks för det. Så därför har jag min lilla spawner där nere som smälter bricks åt mig. Så här då, typ. Bara för att man ska kunna se lite hur det kommer se ut. Och här inne skulle jag ju kunna dekorera sen med DecoCraft-prylar. DecoCraft är coolt. Det är coolt. Det är snygga moddar. Så, då ska vi göra en till sån där, va? Jag tror att jag gör det. HV Wire Connector ska vi inte ha. Det är sån där, HV Wire Coil. Så gör en till stolpe som vi sätter. Här ska vi se. Varför ser de inte ut som de gör här? Det sticker ut lite. Hur får jag det liksom? Slår man med hammaren på dem eller? Vart har jag min hammare? Kanske det som är grejen. Nej. Hur gör jag? De ska ju se ut som på bilden. Det här är ju skitfult. Ja, jag lär ju ha den där i alla fall. Men undrar om jag ska koppla en dit eller nej. Nej, vi får köra en envägs här på den här sidan. De håller ganska lång range de här. Vad ska man ha här nere i vattnet egentligen? En liten hamn kanske. Men vad behöver jag för el till det? Jo, jag kan ha ett fiskeri här. Det skulle jag kunna ha. Och så drar jag ner elen till den fiskaren. Om jag inte vill ha en fiskargubbe förstås. För jag vet ärligt talat inte vad jag ska ha elen till. Utan jag ville bara göra en liten cool by liksom. Ja. Vad det står att se. Men nu har jag kopplat in den i alla fall.
Kan jag göra så får vi se hur det ser ut när man kopplar det på sidan. Så vi sätter den här, bara för skojs skull. Där. Nu tar vi längre ifrån. Ja, måste vara längre ifrån så det ser snyggare ut. Typ. Där. Nej, då har jag inte så mycket plats på att bygga sen. Ta där. Okej, skitbra. Så, och så ska vi koppla en sån där. Fast då måste vi ha själva transformern först, ja. Då gör vi det! Aluminium. Stil. Pinnar. Och så runt. Och så blir det järn. Och så blir det järn. HV. MV. Transformer. Autobots rollout! Så! Och då har vi två grejer på den, ja. Bra skit! HV-wire. Från... Den! Men måste jag ställa mig på den här? Vad jobbigt det här var. Den! Nej. You can at not attach this wire here. Varför inte? Är det för att den här kopplar ut... Den transformerar ner till MV då, eller? Är det bara en sån jag kan koppla in? Nu har ju inte jag någon, jag har bara... Jo, där, MV. Måste nysa. Jag försvann. Eller? Oh. Ja, det gjorde jag. Okej. Ja, okej. Okay. Den kopplar till MV. Inte kul. Det här var inte bra. Jag vill inte ha MV, ska jag ha HV all the way across the sky? Det jag tittat i den här boken. Wires. Basic wiring. Då står det om... sån här. Bzzzt. Wires can only connect to block that match the voltage. Vad är det här för någon liten typ förresten? Fast nej, den där går... Jo, titta! Vad heter den då? Immersive engineering. Vad heter den lilla typen? Vad är det här? Steel wall mount. Ja, ah, är det till... till lampor så kanske. Jag ser ingen som passar in på den beskrivningen som var där. Det måste vara en transformer. Wires can only connect to blocks of wall. Så, okej, nej. Så om jag provar att ta den där. Tar du curlipper av den här skiten. Så. Så tar vi den här. Nej, inte med den kanske. Så. Och sätter den på sidan. Den kopplas ju inte in så snyggt som det var på bilden. Sätter den där då. Nej. Det är ju inte en sån i så fall. Va? Jag tycker inte om den när den lägger in så. Jag vill bara ha det på typ kobbel, inte på de här grejerna. Ja, hur som helst. Jag får lösa det här. Jag ska få kablar som går emellan, för det skulle se så coolt ut. Så jag får googla lite mer på det här och forska lite mer i det. Om ni gillar den här videon så får ni jättegärna tumma upp den i alla fall och lämna lite kommentar helst. Så kan jag läsa lite vad ni tycker om den här modden och vad jag håller på med just nu. Och vill ni se någonting annat så får ni gärna skriva det också. Lite tips och skit vad jag skulle kunna göra i det här modpacket. Det finns ju massa som jag skulle vilja hitta på. Det finns ju dels massa världar jag kan gå på äventyr och så. Jag har ju Runic Dungeons att gå igenom. Det skulle jag kunna göra också. Men just nu är jag lite fäst i att kunna lösa de här problemen. För ni ser ju, det här blir awesome. Det blir som en liten by. Ni får titta in imorgon också. Då blir det en helt annan video. Och det var det jag skulle säga. Hej då på er! Det är svårt att avsluta.